Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad. Och sur. Och välkomna till ännu ett avsnitt av Banjo-Kazooie. I förra avsnittet så provade vi den där fusket som Cheeto gav oss. Som gjorde att nu kan vi ha 100 röda fjädrar istället för 50. Sen låste vi upp den här banan, vilket är Rusty Bucket Bay. Innan dess så tog vi Jiggin som vi fick genom att trycka på Gruntilda-knappen i Mad Monster Mansion. Sen kom vi ungefär halvvägs i Rusty Bucket Bay. Ja, och i dagens avsnitt så fortsätter vi. Wow, jag höll på att gå ner i vattnet. Jag tror att jag vill börja med att hitta alla Ginyos. För jag känner att det är en bra idé. Så att vi får det överstöket. Wow, noter. Låt oss ta dem först. Och om ni undrar varför jag inte har så många noter så var det ju för att jag dog typ 1000 gånger. Men, eller ja, några typ 2 gånger. Ja, 2-3 gånger tror jag dog. Nu måste jag bara komma ihåg vad alla Ginyos är. Jag har 2 stycken va? Japp. Jag minns vad den blåa är. Och jag minns vad den gula är. Jag minns inte vad den gröna är. Jag minns att den står någonstans och bara, hej, här är jag, kolla mig, du kan rädda mig. Jag minns inte var. Jag vill prova det här igen. Det är dumt, men jag vill göra det ändå. Wow. Jag funderar på vad den gröna Ginyon är. Jag kommer liksom inte alls ihåg vad den gröna är. Jag har hype på dig med. Den gröna Ginyon. Alltså jag vet att jag har sett den så många gånger i den här banan. Men jag minns inte var. Och det stör mig något så otroligt. Och jag blev brutalt mördad just nu. Den här banan alltså. Varför har jag så svårt för att... Kunde de inte gjort ens pickattack lite mer precis så att man liksom inte hade sluppit att dö typ 50 gånger. Okej, men låt oss fokusera på Ginyos. Det var ingen där. Jag vet vad den rosa är. Vi kan börja med den rosa Ginyo. Fuck my love! Okej, var? Där. Förlåt att jag inte säger så mycket, jag är... Dels är jag trött, och dels är den här banan som den är. Det vill säga extremt jobbig.
Sen blir inte den här banan mindre jobbig av att jag är dålig på det här spelet eller? Problemet är att jag kommer förmodligen dö många fler gånger på nästa bana, vilket är den sista banan. Fanns det Ginyu här inne? Jag minns inte. Nej. Noter verkar det mest vara. Jag känner hur den här Let's Playen långsamt bara blir mer och mer hjärndöd för varje avsnitt som går. Bara för att när man misslyckas många gånger så liksom till slut man bara alltså liksom man nästan får sluta bry sig liksom. Det är väl det som håller på att hända med mig just nu. Det är bara det, varför designar de det på det sättet att när man dör så återställs ungefär allting förutom Mambo-tokens och Yigis. Det känns så onödigt. Ingen Ginyu här inne. Jag är lilla delfinsaken som är fast under ankaret. Vi ska rädda dig någon gång. En sak som jag måste ge det här spelet credit för, det är att fienderna inte respawnar hela tiden, utan bara om man dör. Man kan simma in här. Yes, det kunde man. Bra, nytt område att utforska. Aha. Jag har nog aldrig i hela mitt liv sagt aha så ofta som jag har gjort under den här Let's Play. Aha! Ja, där har ni det igen. Aha, ankaret åkte igenom kroppen på honom. Yay, Jiggy. Tyvärr måste vi simma ner på botten av havet för att få den. Ja, ja. Aha! Döden död, du väl förtjänar. Okay. Let's skedaddle. Kamera, måste du ändra dig på det där sättet? Kameran i det här spelet. Hatar när kamera i spel randomly ändrar sig. Okej. Okay.
innan vi dyker ner efter den där jiggen så måste jag ta mig upp ur det här vattnet först så jag inte dör igen. Okej. Dags att hämta en jiggy. Jag kan vara glad över att vi har 7 jiggis i alla fall. Nu har vi bara 3 jiggis kvar och en av dem får man för att plocka på sig alla genius. Sen måste jag bara lista ut vad de andra 2 är. Wow. Kamera. Det är 20. Det där skulle tvunget hända. Okej, det är en stege här. Men det är 20 och 21 kommer bli sådär. Fast i sig, det var ju mycket värre i Clankers Cavern då jag fortfarande hade min påtvingade time limit. Vi spenderade typ 5 avsnitt i Clankers Cavern bara för att jag hade en time limit. Här är den gröna Ginion. Jag visste väl att jag hade sett honom jättemånga gånger någonstans mitt ute i det öppna. Varje gång man landar. Ginio! Men till vilket pris? Frätande syra i ansiktet. Okej, jag har den blåa Ginion kvar va? Den orange också. Okej, men jag vet vad båda är. Så det är inte så farligt om vi nu kan komma dit utan att fucking dö. Jag ska se så jag inte har missat någonting här uppe. Aha, noter. Okej. Låt oss betala våra 4 ägg. Fanns det noter här inne? Måste bara kolla för säkerhets skull. Jopp. Här fanns det noter. Wow. Banjo-Kazoo glitchade lite där. Det är ju spännande. Okej. Tur att vi har en sån där grej. Där, som gör att vi kan fylla på vår hälsa sen. Bara ett Pokémon Center när man behöver. För fuck's sake. Jag vill inte ta den risken. Finally. Härligt. Okej, nu var det. Sen vet jag att man kan få ett extra liv här inne och det vill jag ha. Samtidigt riskerar att ta väldigt mycket skada. Okej, du kan vara där nere och explodera. Eller inte. Och extra liv. Och lite ägg. Något mer? Nej. Men det fanns
fyra noter här inne också, så ja, bra att jag kom in här. Okej, sen ska vi upp här och ner här. Och ta den blåa ginjon. Blå Jinjo, kom med mig. Och det fanns inga noter här inne. Inte vad jag vet i alla fall. Ja. Just det, nu måste vi gå runt. Bästa sättet att göra det är väl att klättra upp här borta. Jag måste säga att musiken är rolig och så, men i och med att jag dör så många gånger och är kvar på den här banan så länge så blir den extremt jobbig. Okej. Om jag kan landa på det här snöret så jag inte tar fall damage, så ja. Okej, vilket hål skulle jag ta nu igen? Jag är glömsk och det är roligt. Innan jag dog så hade vi typ 44 noter ungefär eller något sånt. Så vi börjar närma oss. Ja, 44 var vad vi hade. Och nu har vi hälften av noterna på banan. Jag tycker att... Vet ni vad jag tycker? Jag tycker att varje gång man samlar på sig 50 noter så skulle man ha fått ett extra liv. Det hade balanserat ut saker lite. Jag kommer få så mycket hat för att säga det här, men de kunde nog ha lärt sig lite grann av Super Mario-serien. Förlåt, men alltså, det är lite så jag känner. Det de kunde ha lärt sig är att samla på dig 50 grejer så får du ett extra liv. Och just det här var bara ett Mambo-token. Som vi redan har tagit. Okej, ingenting där. Och här uppe hade vi en Jiggy innan. I vilket håll skulle jag gå? Just det, över där. Okej. Låt oss gå det hållet. Jag vill inte ta fall damage för jag vill inte dö igen. Wow, kamera för helvete. Ändra dig inte helt randomly. Där kunde jag ha tagit så mycket skada. Jösses Chrysler. Okay. Den där Gruntilda-knappen stör mig så in i förbannat. För jag kan inte flyga dit. För man kommer typ en centimeter ifrån. Och så dör man. Eller inte dör, men man ramlar ner. Jag kommer väl till slut på hur man ska få tag på den. Ingen fall damage för mig, tack. Så, låt oss gå och ta den orangea ginjon innan jag glömmer bort det. Förra gången kunde jag gå på den här utan att ramla ner. Låt oss se om jag kan göra om det. Det var sexigt. Okej, så den här var sexigt. Ginjo! Yes!
Nu slipper vi oroa oss över Ginjos. Vi måste bara hitta de andra två Jiggisarna. Det vi har kvar att hitta, det är två Jiggis, en honeycomb piece och alla resten av noterna. Det vill säga, vi har redan hittat de flesta av noterna, bara det att jag har dött mellan varven. Aj, aj, aj. Sex ägg. Där har vi redan varit. Så nu ska jag tillbaka som bord på skeppet, för där har vi nog relativt mycket kvar. För jag tror vi har tagit allting som finns runt omkring skeppet nu. Jag tror inte vi har tagit exakt allt, men nästan. Åh, jag blir knäpp på den här banan. Låt oss bara hoppa ner. Jag krossade det fönstret innan, va? Ska bara se, för säkerhets skull, så att jag verkligen inte missar någonting. Ja, just det, jag dog mellan varven. Som var. Hej, hej! Dö! Så ja, då tog vi dem igen. Ja, just det, jag vet vad en av Iggisarna är. Men ja. Vilket håll är det åt dock? Vilket är fören och vilket är akten? Akten är ditåt, va? Ja, jag tror det. Den här banan har drivit mig till ett så stort vansinne så att jag pratar med mig själv. Problemet med att dö så här många gånger är att man inte vet var man har varit den här gången och var man var förra gången. Man blandar ihop det liksom. Det måste finnas en flightpad här någonstans. Liksom seriöst. Låt oss ta de här noterna. Du, vad den ska bulla, då hoppar vi ner här. Banjo. Tack så mycket. Tack så mycket. Just det var här den knappen var. Fast vi måste ju in i det rummet och ta noterna som är där någon gång. Så jag kan lika gärna trycka på dem. Så sakta de ner lite mer. Finns det något annat här, förutom en guldfjäder? Nej. Okidok, kan lika gärna ta den. Så. Så ska jag upp härifrån och leta vidare. Men alltså, även om jag har dött så många gånger som jag har gjort, så är jag ändå förvånad över hur bra det har gått. Är det här akten? Ja, det är det. Okej, så det här är akten och fören är här borta. Jag måste verkligen lära mig åt vilket håll akten och fören är. Alltså jag vet ju vad det innebär, akten är där bak och fören är där framme. Jag måste lära mig åt vilket håll det är. Det är fönstret jag redan har krossat. Au. Har jag missat ett fönster någonstans? Nej, jag tror inte det. Har jag varit här i den här gången? Ja, du var här. Eller har jag dött en gång till sen jag var här? Annars kommer jag tillbaka. Det är inte mer med det. Vart ska jag? Jag har inte varit här inne den här gången. Så då kan vi lika gärna gå in här.
Okej. Ner för backen, ner. Och nu är vi här igen. Okej. Låt oss göra ett försök på noterna. Jag hatar att det är insta-def där nere. Det gör det här så mycket värre än vad det kunde ha varit. Så har vi noter här på sidorna också. Nej du, jag går inte efter den där mambo-tokenen. Likadant med den på andra sidan. Inte så länge jag inte har alla noter. Jag vill inte riskera att dö. So sad, bad dad. Jag har ingen aning om vad det är ifrån, jag har bara hört det. Och stopp. Okej. Jag bara vet att jag kommer dö när som helst. Jag behöver inte trycka på den knappen, men jag gör det ändå. Varför, om ni missar förra avsnittet så... Trycker man på en sån knapp så saktar de ner lite, trycker man på nästa stannar de helt. Och sen har man en time limit på sig att ta sig förbi dem och hem plocka på sig en jiggy. De här är ju också lite väl jobbiga. Det var där jiggen var innan. Men det var alla noter här inne. Okej. Det var alla noter. Nej. What? Och sen kastar man av och ramlar ner insta-def. Jag hade typ 86 noter eller något sånt. Okej. Låt oss bara fokusera på att ta de sista två giggisarna. Jag vet vad en av dem är, om jag bara kan hitta till rätt ställe. Låt oss bara hitta till det stället. Jag tror det är det i fören eller är det i akten som jag saknar. I fören tror jag. Någonstans här i fören. Varför? En sak som hade gjort det här spelet mycket bättre, det hade varit om Kazooies sån här lite flygaktiga sak kunde vara en lite längre sträcka. Men nej. TV-spel ska vara svåra. Oj. Okej, jag minns hur ordningen började. 3, 1, 2, 1. Två är fel där, tydligen. 3, 1, 2, 3. 3, 1, 2, 1, 2. Fuck. 3, 1, 2, 3. Alltså jag har så dåligt minne så jag skäms. 3, 1, 2, 1, 2. Hepp, då är det en etta därefter också. 3, 1, 2, 1, 1, 3. Fuck.
3, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 1. Och det ger oss en Jiggy. Vi dog nästan, men vi fick en Jiggy i alla fall. 9. Och vad fan är den sista någonstans? Vet ni vad det tråkiga är? Att jag har absolut ingen aning. Men jag kommer kolla här inne. Eller är det där köket? Nej, det här är... Här måste ju skeppet ifrån. Okej. Det här är svårt för det är typ tre sådana på samma ställe. Känner mig lite mer säker nu i alla fall. Var det allt som fanns här? Finns det ingen Gigi eller något? Vad tröttsamt. Har jag? Så att det är jag. Vänta lite. Vänta lite. Vad är meningen med det här hålet? Ja, det är bara det andra fönstret, bara det att man inte kan ta sig ut genom det. Okej, var är det där köket? För jag minns att det finns ett kök ombord på den här båten, men jag minns inte var det är någonstans. Och jag vet inte om man skulle krossa ett fönster eller inte. Du är en sån. Har inte jag varit inuti den här typ 60 gånger också? Den här banan är förvirrande. Det är så lätt att missa grejer på den här banan. Oh lordy. Åh, oh, jösses. Vi kommer aldrig bli klara med den här banan. Det är för lätt att dö. Här är det här stället. Och Mambo Token. Nice. Var är den sista jiggen? Jag blev knäpp. Jag blev fullständigt knäpp. Woo!
Den här har jag hoppat ner i 65 miljoner gånger, va? Ja, det är det här stället. Och här finns det då rakt ingen jigg. Finns några noter? Så ja. Alltså jag känner för att pausa och kolla upp vad den sista jiggen är, för jag är så trött på den här banan nu. Jag anar inte hur trött jag är på den här banan. Banjo glitchar inte för fan. Vänta lite. Bara ifall. Okidok. Finns en stad eller område, vilket det nu är, i Japan som heter Hokkaido. Och på svenska blir det liksom Hokkaido. Min hjärna exploderar. Bokstavligt talat, bara för att den här banan har bokstavligt talat gett mig huvudvärk. Ni kan väl tro att jag skämtar nu. Men nej. Alltså jag skämtar inte ens. Jag har huvudvärk nu. Finns det något mer runt här? Nej. Det var här jag precis var, va? Åh, Banjo-Kazooie, det är ett så bra spel. Alltså gud, du måste spela det. Det är helt underbart. Jo, tack. Alltså det har sin charm, men wow. Jag vet inte. Jag menar, det är ett bra spel. De har liksom gjort det allra mesta rätt, men det är bara så. Problemet är när man dör. Det är egentligen det enda problemet jag har med spelet. Är hur hårt de straffar en om man dör. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker att de straffar en lite för hårt när man dör. Visst, ett straff för att man dör ska man ju ha i ett tv-spel, men var de tvungna att göra straffet så hårt? Man kunde ha gjort det lite mjukare. Nu säger jag inte att de ska göra det fjantelantigt, men jag menar bara lite mjukare straff hade de nog kunnat göra. Everybody is playing GTA 5, and I'm just sitting here playing Banjo-Kazooie. Så att, hur många gånger har det där hänt mig till exempel? Jag vet inte ens vad jag håller på med. Varför har jag inte pausat inspelningen ännu och bara kollat upp? Därför att jag precis hittade något. Det kan vara därför. Det här är nytt. En jiggy. Wow, shit. Flyg inte, picka honom. För helvete. Jiggy. Vi har alla jiggis. Det dröjde oss ungefär 1 timme och 40 minuter att få alla jiggis här i. Yay! Nästa bana kommer dröja ännu längre. Yay! Fast jag känner ändå att nästa bana är roligare. För miljön är så pass mycket finare där.
här är liksom en stor båt som flyter på i princip olja. Så medan nästa bana är en naturskön skog liksom. Visst, den är svår den också, men den är finare. Så nu har vi alla jiggis. Vet ni vad som är kvar då? Jag saknar fortfarande en honeycomb piece. Och jag behöver... Hur många noter behöver jag? Ja, sisådär 59 stycken. Så offscreen så ska jag... Kolla upp. Så ska jag plocka på mig alla noter i hela banan. Så ni slipper titta på det, för ni har redan sett alla områden på banan. Ska jag göra mitt bästa för att plocka på mig alla. Och det, jag ska 100% liksom, så... Offscreen ska jag plocka på mig de där två mambo-tokensarna som är i maskinrummet. Samt alla noter. Och... I nästa avsnitt så... Kommer jag börja avsnittet med att plocka på mig den sista honeycomb-piecen i den här banan. Och sen låser vi upp nästa bana och börjar på nästa bana. Så det är roligt och så vidare. Tack så hjärtligt mycket för att ni tittar på det här avsnittet av Banjo-Kazooie. Det är jag som är glad och sur som säger hej då. Bye. Mitt huvud.